välkomna in i Sankta Ragnhild och en fortsatt god jul önskar vi er. Ja, julen är verkligen någonting fantastiskt. Gud blir människa och delar våra liv. Vi ska förflytta oss till England. Där har man en stor och lång tradition av att sjunga Christmas carols både i adventstiden och under jultid. Och det finns kanske ingen annan just nu levande organist som har bättre förståelse och kunskap om dessa Christmas carols än Andrew Gaunt. Han har tjänstgjort som hovorganist och kördirigent vid Royal Chapel i England, alltså hos den engelska drottningen under början av 2000-talet. Han var den som fick ordna musiken vid drottningmoderns begravning, vid William och Kates bröllop och skrev också hymnen när drottning Elizabeth firade 60 år på tronen som brittisk monark. Han har skrivit ett otal antal böcker om musikens utveckling i den anglikanska kyrkan och den engelska kyrkovärlden. 2015 så kom han med boken Carols of Christmas. Och där bland annat så skriver han om firandet och överraskningen som julens budskap medför. Bland annat så har han då skrivit Pan on the Morning of Christ's Nativity, och det är den vi ska lyssna till idag. Texten till den här On Christ's Nativity är ju egentligen av John Milton 1629 och blev ju känd genom illustrationerna av William Blake. Man kan säga att det här var ju att göra lite uppror mot den etablerade engelska kyrkans syn där man ju blandar korset med födelsen. Men vi ska stanna till vid själva morgonögonblicket och lyssna till Andrew Gaunt's Pan on the Morning of Christ's Nativity. Thank you.
Ta också emot Herrens välsignelse. Vår Herre Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den heliga Andes gemenskap och välsignelsen från Gud, Fadern, Sonen och den heliga Ande, vare med er alltid. Amen.